Det var tidig morgon. Varuhuset hade inte öppnat än. Plötsligt ropade en expedit. Petter, Malla, Tobbe, kom hit! Vad är det som står på? Petter, Malla-dockan och Tobbe-turbobilen rusade så fort de kunde till den förskräckta expediten som stod och pekade på fiskdammen. Där det vanligen simmade granna guldfiskar till alla kunders glädje rådde nu totalt kaos. De granna små fiskarna låg och sprattlade på golvet och personalen gjorde sitt bästa för att rädda dem i skålar med vatten. Det var vatten överallt och det konstigaste av allt var att en enorm knölval låg i den lilla fiskdammen. En riktig knölval. Du måste försvinna härifrån. Kunderna kommer snart in, sa expediten bestämt och spände ögonen i valen. Men valen bara såg ner på dem allihop med sina stora ögon och sa snorkigt. Jag försvinner ingenstans. Jag har mina valrättigheter. Petter försökte medla. Han tog till sin bästa förhandlingsteknik, men utan resultat. Det visade sig att valen satt fast i fiskdammen med sin stora mage, så han skulle inte kunna ta sig ur, även om han ville, sa han. Kom hit med lite godsaker från delikatessen, ropade valen till de förskräckta expediterna. Det var bara 10 minuter till öppningsdags, men valen bara skrattade. Valen berättade för Petter, Malla och Tobbe att han inte kom ihåg hur han hamnat i bassängen. Men det hade något att göra med valarnas lilla julsfest dagen innan. Nu var det bara 5 minuter kvar tills kunderna skulle välla in och upptäcka kaoset. Valen blev allt mer krävande. Nu ville han ha skönhetsbehandlingar, en ansiktsmask från kosmetikaavdelningen. Annars hotade han skrämma alla kunder med ett slag med sin enorma kärtfena. Varuhuschefen var desperat. Om bara någon kunde göra något. Det är alldeles snart jul. Petter, Malla-dockan och Tobbe turbobilen gick åt sidan och höll ett krismöte. Rådiga som det var kom de på en strålande idé och de beslöt att sätta igång genast. Det fanns inte en minut att förlora. De visste nu precis vad de skulle göra. Petter lockade valen att öppna munnen med hjälp av en läcker familjepizza. När valen öppnade sitt enorma gap hoppade Malla-dockan med Tobbe-turbobilen upp på tungan och körde så fort de hann ner i magen på valen. I valens buk luktade det tonfisk. Petter hade slängt in en heliumbehållare efter dem. Den hade blivit över från Valborg och var fylld med gas som används i ballonger. Malla tog gasbehållaren och öppnade kranen och valens buk fylldes med helium. Samtidigt kittlade Petter valen, som har känslig hud, så den skruvade sig och for upp ur fiskdammen med ett plopp. Den heliumfyllda valen seglade upp mot taket och ut genom fönstret. Alla drog en lättnadens suck och de små granna fiskarna fick tillbaka sin lilla fiskdamm. Människorna som var på väg till varuhuset trodde det var en enorm ballong som flög iväg över stan. Senare fick Petter ett meddelande från valen. Tack. Jag hör nog hemma i havet. God jul. Hälsningar, Knölis. Alla önskningar uppfylls.